Lena Savali och jag är vd på Handelskammaren i Jönköpings län. Annika Cederfelt har varit hos oss i ett år och Annika och jag har jobbat väldigt nära tillsammans det här senaste året. Och nu är det så, till glädje för Annika, att hon har fått ett jätteroligt jobb på ett annat ställe. Vilket gör att vi behöver ersätta henne med en ny person. Och Annika har jobbat med näringslivspolitisk utveckling och det är som sagt ett väldigt viktigt jobb. Det absolut bästa med den här tjänsten och även med Handelskammaren är att vi gör skillnad på riktigt. Och då kan det vara att göra skillnad för ett enskilt företag eller för en kommun eller kommunens näringsliv. Göra skillnad för regionens näringsliv eller i ett större perspektiv. Så vi gör verkligen skillnad på riktigt och det känns gott i hjärtat att verkligen göra något bra för näringslivet. Och det är absolut, absolut bästa med den här tjänsten. Vi är ju en rätt liten grupp på Handelskammaren. Vi är ju faktiskt inte mer än 6 personer. Och med det så är vi en rätt så tajt grupp också, tycker jag. Absolut. Vi har ju specialistroller, var och en utav oss. Och vi behöver varandra, men det gör ju också att vi jobbar ju väldigt mycket med varandra. Alltså vi klarar oss inte utan varandra helt enkelt och vi trivs också väldigt bra med varandra, måste jag säga. Vi har ju kul när vi jobbar. Även om vi har mycket att göra så tycker jag att det är väldigt, väldigt roligt att gå till jobbet och träffa er. Man blir glad av att ses och man får upp energin. Och vi hjälper varandra framförallt i det kreativa, tycker jag. Vi är väldigt kreativa när vi träffas och möts och vi byter idéer och man kan bolla olika saker med varandra. Det finns alltid någon att prata med och alltid någon att ta hjälp av. Absolut, vi sitter ju nära varandra i våra lokaler så det är bara att sträcka sig över nästa skrivbord för att få tips och råd och stöd i det arbetet man driver. De här tåren som jag har varit här i alla fall så har vi ju satt en grund, så kan man säga. Så det känns fortfarande som att vi är i startgroparna och nu gäller det liksom att intensifiera det, att liksom sätta ribbor på saker, att liksom nå upp till målsättningar, att liksom flyga nu. Nu har vi liksom börjat att gå och sätta fart. Att det blir mer samarbeten, att det blir mer möten med politiker, att det blir mer frågor som landar, att det blir mer folk till oss, att vi har mer rörelse i vår lokal, att vi har flera liksom, träffar och träffytor och så vidare. Och att vi verkligen känner att vi gör en skillnad i det vi gör. Att vi åstadkommer någonting som är riktigt, riktigt bra och riktigt viktigt för näringslivet. Och det tror jag är klart möjligt faktiskt, även om det är 3 år, 5 år. Det är korta horisonter, men det är ju därför vi finns till. Min arbetsvecka, den är helt otroligt varierad. För det första har jag inga ramar om när jag jobbar, utan jag kan sitta och jobba en kväll, komma senare en förmiddag. Det tycker jag är otroligt positivt med att få ha den här tjänsten. Det är en förmån att kunna lägga upp min arbetstid själv. Men när det kommer till arbetsuppgifter, det är allt från att sitta och skriva rapporter utifrån data som jag har samlat in genom enkäter, skriva en debattartikel, ett pressmeddelande, baserat på rapporten. Jag träffar otroligt mycket företag. Ungefär hälften av min tid ligger på att träffa företagare ute i länet. Så det är en hel del resande. Både med bil och tåg och buss försöker vi använda oss av. Små och stora företag. En mötesdag kan vara att jag sitter i ett samtal med en nystartad startup som behöver hjälp med att få kontakt med leverantörer, finansiärer, och då kan jag hitta i mitt nätverk rekommendera personer som de ska kontakta, till att jag sitter i möte med utrikeshandelsministern och samtalar om läget för företagen. Så en otroligt stor variation. Men väldigt, väldigt lärorikt, spännande och utmanande. Jag tror att det är väldigt bra om du har en akademisk utbildning, antingen med inriktning mot ekonomi eller samhällsvetenskap. Det ger dig en bra grund. Du måste vara duktig på att uttrycka dig i skrift och tal. Du talar mycket, du behöver kunna argumentera, debattera. Men du kommer också skriva mycket rapporter. Du behöver tycka att det är kul också. Det är ett väldigt självständigt arbete och det är många frågor som ska framåt, så att säga. Så att man måste verkligen ha förmågan att putta dem framåt.
Sen är det att vara analytisk, för det handlar om att kunna sätta sig in i näringslivets behov och sätta sig in i olika statistik, underlag och så vidare. Jätteviktig egenskap. Och sen att vara nätverkande, att verkligen ha, gilla att umgås med människor, träffa människor, vara nyfiken på andra och vara en bra lyssnare. Det gäller att vara bra på att prioritera och lägga saker på en lagom nivå för att helt enkelt inte jobba för mycket, för det gynnar ingen. Jag skulle säga att man behöver vara bra på mycket, på många olika delar, både på att vara sociala nätverka men även skriva, analysera och förstå samband. Man behöver ha ett stort samhällsintresse, ett samhällsengagemang. Mm. Förstå det politiska spelet. Så det är nog den stora utmaningen att kunna ha flera bollar i luften på riktigt, men att även kunna driva dem i mål. Att vara ihärdig, tålmodig. Det är många långa dagar framför datorn där du bara sitter och skriver och analyserar. Och sen ska du switcha om och bli ett nätverksproffs.